Ibland är det ju så i tv att länkar inte riktigt funkar. Och jag hade så gärna velat att ni skulle fått se Carolina af Ugglas, den här underbara offroad-bilen som du har med dig. Du och jag har ju varit ute och åkt. Ah, vi var ute och åkte. Men tji fick man, så var det med den saken. Men du är välkommen hit i alla fall. Tack ska ni ha. Det ser ju jättespännande ut. Vi har kollat på de här bilderna under morgonen och det ser ju otroligt häftigt och spännande ut. Var kommer det här intresset? Nej, men alltså, ja, det är en rollercoaster ride och det är på riktigt, utan man är aktiv. Och intresset kom väl egentligen från mitt bilintresse från början. Jag har alltid älskat bilar och sen så snöade jag in mig på ryska jeepar och sen så skaffade jag en Lada Niva och en UAZ. Och sen stod de och blängde på mig liksom, och ville ut i skogen, för att jag menar, de har ju sina behov. De måste rastas. Så vi gick ut och rastade dem och sen så insåg jag att det här är ju skitkul. Jag har ju häst och håller på och hoppar hinder och sånt. Jag gillar ju när det går upp och ner. Jag gillar när jag måste skärpa mig för att inte saker och ting ska gå åt helvete. För att om jag inte är på väg att snubbla eller falla, då börjar jag grubbla och det är inget bra. Men hur många såna här bilar har du? Jag har tre. Så att jag har en som är bara så här kärlekens... så den där Lada Nivan är också kärlek, men det där är leksaken. Och det är den som man får cracka och buckla och dränka och bete sig hur man vill med. Den ser för jävligt ut liksom. Och vad händer i dig när du får åka i den här, ner i vatten och upp berg? Ja, men det är lite samma sak som att hoppa med hästen. Man får en adrenalinkick. Vad ruskigt nära trädet där. Ja, gud ja. Repar du inte bilen? Jo, det är klart att repa bilen. Och jag menar, alltså, den där är ju meningen att man får repa och det får smälla och det får göra ont i öronen. Och den är ju byggd i hasplåtar och massa grejer som, och jag snorklar och grejer. Så att jag, även om jag kommer med vatten ända upp över min egen ögonnivå så dör inte bilen. Men jag kan säga, just där hade jag ingen snorkel. Och där körde jag lite senare i en djupare pöl som gjorde att den dog faktiskt. Aj. Men då fick jag en snorkel i julklapp. Men alltså, det är väldigt, väldigt kul. Och jag skulle vilja säga att det här är för alla. Och varför jag är här idag, det är ju liksom inte för att sitta och tala om hur kul jag har på helgerna, utan jag vill att alla ska åka med mig på helgerna. Hur gör man det då? Jo, alltså, vi håller ju på nu och startar upp en 4x4-festival i Eksjö. Mm-hmm. Som kommer vara 1-3 augusti. Och det ska vara, den heter Scandinavian 4x4-festival. Så det är alltså vad jag vill nu, om jag får drömma så här lite innan. Det ska vara Skandinaviens första största 4x4-festival. Och där ska alla nördar komma. Killarna som jag åker med i skogen med bockskägg, liksom de coola grabbarna. Alla deras barn ska faktiskt komma och de är ofta med i skogen. Och sen ska deras fruar komma också. Aha. Och det är roliga saker där, det är för hela familjen. Det blir som ett offroad-tivoli kan man säga för hela familjen. Det är för barn, är det lådbilar och mudrace och såna här, vad heter det, styrda bilar. Och för damerna så är det balansbred. Men det är för hela familjen men är det balansbred och med bilar. Och det kommer vara lite... Jag ska faktiskt anordna... Oh, gud, jag brinner ju för det här. Ja. Nej, men jag ska anordna en sån här offroad-tävling faktiskt med Stig Blomqvist. Aha. Sug på den. Gamla rallyföraren och Annie Syl bland annat. Vi sätter upp ett lag med så här riktiga proffsförare. Jag tycker det är så kul. Ja. Och sen så kommer det vara jag och Johan Muller bland annat och några andra sjungande artister. För vi ska sjunga under och hålla lite på kvällen. Men det viktiga är ju att vi är där och ska utmana dem på en liten off-road challenge. Men kommer ni ha någon chans? Kommer vi ha en chans? Ja, du ser vad... Jag är helt... Men vad fördomsfull nu. Alltså, för mig spelar det ju självklart ingen roll vem som vinner. De är rallyförare. Det kan ju hända att de gör bort sig med farten. Liksom. För vi ska ju ha precision då. För vi snackar ju... Det här är ju nytt för oss. Eller inte nytt för mig då. Men det blir nytt för dem. Och så för rallyförarna blir det ju en ny grej. Mm. Men det viktiga är ju att jag ska säga att jag har minsann tävlat med Stig och Annie och de coola liksom. Men du Caroline, när jag bodde i amerikanska södern i Georgia, då var det en sån här stor grej att bland de här lite bonläpparna där, då skulle man liksom ha en sån här jeep och man skulle ut i skogen och man skulle köra. Och jag har ju alltid sagt att jag är bonde liksom. Men hur stort är det i Sverige? Är det sådär bland lite allmänt? Ja, det är inte så litet som man tror. Alltså, det är väldigt många som håller på med det, men jag tycker att det skulle kunna vara lite större faktiskt. Jag håller ju på med hästar och det är ju megastort. Och jag tycker att det här borde kunna vara lika stort. Och jag har haft med väldigt många kompisar som
tycker asfalt är lite så halvtråkigt om man åker med en bil från A till B, eller A till Ö kanske, jag vet inte. Men att de kommer ut i skogen och märker att det här är ju kul. Alltså man får den här blicken. Men är det för alla verkligen då? Det är för alla. Alltså, det är väl bra om man har körkort. Fördel. Men alla kan ha ju ofta. Men måste man köpa en bil sån här? Ja, man bör, men du behöver inte. Alltså, du kan köpa en gammal Suzuki för 10 000 kronor och sen rusta upp den med lite hasplåt. Man bör ju höja den lite. Alltså, det märker man. Man kan börja med egentligen en fyrahjulsbil med lite halvtaskiga däck. Men sen märker man ju att man, det är precis som man, när man har en häst och man börjar träna med folk som helt plötsligt får högre hinder eller svårare banor, så är det ju självklart att man börjar pynta på bilen med lite saker. Mm, ofta när man åker i skogen så är det ju killar som håller på med det som gillar att fixa själv. Och där skäms ju jag lite. Men då är det ju så här, oj, kan någon hjälpa mig här? Och så att jag har ju fått jättemånga kompisar i skogen. Så att jag, det är absolut för alla. Och det är väldigt mycket så där, man hjälper varandra. Och det är aldrig, om någon hamnar i klistret, då är det inte så här, åh gud, roadblocker, utan då bara, yes, han är fastnat i klister, nu ska vi hjälpa honom. Blir man inte rädd för det? Och så blir vi glada. Fast, liksom välta. Jo, men man är lite, alltså välta är min feg grej, men nu har jag bur och sådär, så att det ska väl inte vara så farligt. Jag har varit lite inne på trepunktsbälte, men nej, det får bli en annan tomtejulklapp kan man säga. Men du nöjer inte med den här tävlingen, utan du ska även åka till Kolahalla. Ja, och det var ju bilen jag tog dig på tur i morse. För då har ju jag en annan lite mer fin, stabilare bil faktiskt med krockkuddar som gör att jag kan våga åka asfalt. Jag kan säga att asfalt är bra mycket farligare än offroad. Där kan du dö liksom. Mm. Så då har jag en ordentlig bil som har krockkuddar så jag kan ha mina barn och allting med. Vi har taktält. Vi drar till Kolahalvön och ska dra Ryssland upp till Murmansk, bo i tält. Och det är egentligen en liten provresa inför nästa år. Då ska jag dra till Kina hemifrån. Oj! Dörren. Och ända bort. Och bilar. Och tillbaka, Mongoliet, Kazakstan. Men du väljer vanliga vägar eller väljer du att köra lera ända upp till Murmansk? Vad man gör är ju att man väljer inte vanliga vägar. Vissa transportvägar blir ju vanliga vägar. Vissa där det kommer vara hårdare offroad, då har man ju hyrt en guide som visar att du ska in där och inte där. För hur ska du annars hitta? Och sen kommer vi åka lättare offroad, för jag kommer åka med en annan familj som har barn, så att alla vi tycker det här ska bli väldigt kul. Och sen, men då får man kartor så att man kommer på de här coola vägarna där du kan korsa de här coola vattenfallen eller riverbeds och sånt där. Men du skjutsar in alla barnen också och ja, så, hela familjen. Ja, och de är vana för att jag tar ju dem på offroad-träffar och de tycker det är kul och de kommer dit och det är ofta barn där och de leker. Får de köra själva? Och de får inte köra själva. Men på 4x4-festivalen så kommer vi ju ha så att även barn får prova på lite mudring och sånt där. Man ska så ett frö tidigt, eller hur? Ja, jag tycker faktiskt det. Mm. Det är väldigt, väldigt viktigt. Respekt. Ja. Jag är väldigt inspirerad. Ja, jag tror att vi kanske kommer ses där borta i Eksjö. Det är underbart att ha det här. Ja. Carolina Vugglas, strålande.